var nu artisten? Ja, vi har tappat artisten, men nu är det i alla fall dags James för... James Blunt. Hej domstol presenterar veckans balt. En man eller kvinna börjar första, andra eller tredje generationen från Estland, Lettland eller Litauen som utmärkt sig speciellt den senaste veckan. Vi talar naturligtvis om just det, veckans balt. Och idag är det en lite särskild händelse. Idag ska vi nämligen för första gången sedan veckans baltpriset kom till ge priset för andra gången till en av våra mest folkkära balter. Någon ska alltså få det för andra gången. Okej, låt mig gissa här. Lena Endre. Nej, inte riktigt. Christian Luuk då? Nej, nej. Elon Wikland som illustrerade Astrid Lindgrens underbara. Nej, nej, nej. Per Nudor? Nej. Finansministern? Nej, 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 nej. Veckans baltpriset går för andra gången till... Toivo Lapp! Bra, vad bra. Jättebra. Vem är nu Toivo Lapp? Toivo Lapp? Ja, uppdatera. Toivo Lapp? Du menar Toivo Lapp? Toivo Lapp, ja. Ja, för att få svar på den frågan... Minns väl Toivo Lapp? Jag är osäker. Ja, men för att få svar på den frågan så ska vi förflytta oss tillbaka till år 1987. I Sveriges Television går då programmet Kvitt eller dubbelt som leds av Jan-Öyvind Svan. Han med dubbla glasögon. Precis, han har liksom två par glasögon ovanpå varandra ser det ut som. Jan-Öyvind Svan har inte bara de här glasögonen utan han leder också Kvitt eller dubbelt 50 000 kronors frågan. Och han presenterar här den tävlande i det ganska häftiga ämnet James Bond. Jaha, goddag, goddag. Svan, Jan-Öyvind Svan. Läpp. Toivo Läpp. Tack för det. Yrke? Ja, jag är byråassistent. Ålder? 22. Hobby? Ja, festa och... Ja, egentligen skulle jag spara inkomna telegram till lite senare, men så jag ska bara ta det här till Toivo Läpp. Heja, heja, Toivo Lapp, du som aldrig sagt ett knäpp. Visa nu i denna rond vad du rätar om James Bond. Önskar företagsekonomin vid University of Stockholm. Ja, det är fortfarande. Nu stundar alltså utslagningstävling mellan er. Det är något ljud här precis på slutet, va? Ja. Var det Jan-Öyvind som andades? Ja, precis. Jan-Öyvind Svan har ju inte bara dubbla glasögon, utan han är ju också lite... Ja, hur ska jag säga det? Han är lite... Säg det försiktigt nu. Ja, men han är lite storvuxen. Mm. Alltså lite tjock. Och det märks ju att Jan-Öyvind tycker att det är lite fysiskt ansträngande att prata. Ska vi ta och lyssna lite till på Jan-Öyvinds andning? Det låter lite som ett luftaggregat. Ja, som precis. Igång. Eller en dammsugare eller något sånt. Hur som helst, Jan-Öyvind Svan är inte bara en lite storvuxen man med tung andning och dubbla par glasögon. Han är ju också en lysande konversatör. Hör här hur fritt och naturligt samtalet med Toivo Lapp liksom flyter fram. Jaha, ja. Du hör mig. Ja, visst hör jag. Hur känns det? Ja, det känns bra. Känns bra. Ska vi ta... Vill du läppja lite på... 50 000 kronors frågan. Ja, det var vitsigt, men... Ja, jag försöker så gott jag kan. Jo, jag vet inte. Jag vet inte. Ja, och du hör mig och... Mm, jo. Sådär, kan det låta. För att uppdatera nu. Vi befinner oss alltså i tv-programmet Kvitt eller dubbelt 1987. Mm. Toivo Lapp tävlar i ämnet James Bond och Jan-Öyvind Svan ställer alltså ett gäng frågor om James Bond. Just det, och då ska vi säga det om Jan-Öyvind Svan, att han inte bara är en lite storvuxen man med tung andning och dubbla par glasögon och stor konversationsförmåga. Han är också den där typen av människa som ser två konsonanter där det egentligen bara finns en. Då kommer första frågan.
I vilken film kör Bond en mini-ubåt i form av en krokodil? Kalle? Mm. Nu tyckte jag just att Jan Öyvind Svan sa krokodil. Det är lite lustigt att du säger det, för jag tyckte just att Jan Öyvind sa mini-ubåt. Ja, fast han är i alla fall konsekvent när han gör alla vokaler korta. Och för den händelse du inte skulle ha sett någon Bond-film så får du här 10 stycken videokassetter. Fullt med överraskningar så har du fått en livstidsprenumeration på film och video. Okej, det här var egentligen bara ett stickspår, det här om Jan Öyvind Svan. Det var inte Jan Öyvind Svan och det var inte video vi skulle prata om, utan det här skulle handla om Toivo Lepp. Alltså byråassistenten som 22 år gammal vann 50 000 kronor i ämnet James Bond i Kvitt eller Dubbelt. Och som hade som sitt stora fritidsintresse att festa. Nu kan jag tänka på en sak här. Mm. Om Toivo var 22 år gammal, 87, så borde han ju vara 40 år nu. Tror du fortfarande att Toivo partar lika hårt? Det är ju helt omöjligt för mig att veta. Jag har ju aldrig träffat Toivo. Nej, det är ren spekulation. Ja, precis. Men är han 40 så... Ja, man kan ju tänka sig i alla fall att Toivo har fru och barn. Mm. Och så för deras skull så hoppas jag ju verkligen att Toivo har dragit ner lite på morgongroggarna och den där biten. Kaluvan och allt. Han borde ju liksom ha supit upp de där 50 000 vid det här laget nu i alla fall. Ja, det borde ha gått åt. Man kan ju hoppas i alla fall att Toivo inte drack upp varenda krona. Nej, utan att han satt av lite grann i fonder till barnen och sådär. Ja, jag har ju inte koll på arbetsmarknaden för just byråassistenter. Men det har ju varit ganska mycket nedskärningar inom det kommunala. Så man kan ju verkligen hålla tummarna för att Toivo inte investerar rubbet i ren kröka. Det får vi hoppas verkligen. Precis, hur som skit, det har blivit hög tid för oss i veckans Balt-juryn att säga grattis till veckans Balt, Toivo Lepp, och hoppas att du inte söp upp hela vinsten. Nu kan du fästa ett tag till. Mm, den tar jag. Varsågod. Tack. Du har riktigt skojigt att du klarade det här. Ja, just det. Yeah, this is Everton Bender, digging up Latin King, yeah man. Go on, go blend them, see, blessed love. I like King Selassie, aye. Ding, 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 ding. Blend om Latin Kings och Daddy Boston. Och du lyssnar på Hejdom Studio P3, där vi just har utsett byråassistenten och kvitt eller dubbelt vinnaren från 87, Toivo Lepp, till veckans Balt för andra gången. Mm. Och jag kan inte riktigt släppa den här kvitt- eller dubbeltävlingen som vi lyssnade på här innan. Nej. Mm. Var det inte så att de var 3 stycken som tävlade från början och att de sen hade någon slags utslagstävling och så? Nej, just det. Det var 3 stycken som ställde upp i ämnet James Bond alltså. Mm. Och Lepp, alltså Toivo Lepp. Toivo Lepp, det. Han vann i ganska hård konkurrens. Och var det inte så att en av hans mottävlare med tiden har blivit en ganska känd person i en massa andra sammanhang då? En ledande fråga, Ola, men jo, det stämmer det också. Ja, goddag, goddag. Svan, Jan Öyvind Svan. Glans, Johan Glans. Ålder? 14. Hobby? Teater, friidrott. Hemvist? Eslöv. Yrke? Studerande. Teateraktören och friidrottaren Johan Glans, idag mer känd från Kvartetsgatan, Räkfrossa, Parlamentet slängda i brunnen, Ulveson och Herngren. Allsång på Skansen startade alltså sin tv-karriär som Toivo Lepps kombatant i kvitt eller dubbelt. Ja, alldeles riktigt. Och vi ska ta och höra på hur det lät när den unge, ännu icke byxmyndige Eslövskomikern blev slagen på fingrarna av byråassistent Toivo Lepp. I agent 007 ser rött har skurken Krilenko en hemlig utgång från sin lägenhet genom en reklamskylt för en film. Vem är skådespelerskan på reklamskylten? Vad skrev herr Glans där borta? Anita Ekberg. Jaha, det står det på alla 3. Det är jobbigt. Vilken film gör den skylten reklam för? Vad skrev du där borta? Nej, jag har inte skrivit någonting. Ja, du ger upp. Ja, jag är rädd för det. Jaha, då är vi en mindre. Han är ganska hård, Jan Öyvind. Du syftar på att han säger saker som då är vi en mindre och framförallt
du ger upp. Ja, precis. Lite glatt sådär. Och att han säger det här till en kille som är 14 år och som är med i TV för första gången. Ja, precis. Ja, precis. Och det blir ju inte bättre sen av att han sen tvingar fram Johan Glans framför kameran igen för att ge honom en liten blomstergrupp. Nu ska ni för det första få varsitt... Varför har vi... Har en smitit ifrån mig? Tror inte du ska slippa det där trädet? Ja. Tar du hem det till Eslöv och pryd upp staden? Du, nu tyckte jag att Jan Öivind plötsligt sa Eslöv. Ja, visst sa han Eslöv. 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 Ja, han har ju något problem med vokaler. Mm. Det konstaterar vi för en stund sedan. För det heter väl Eslöv? Ja, men det heter Eslöv. Jag kommer själv därifrån. Ja. Jag vet att det heter Eslöv. Men det är inte lika lätt att säga som Eslöv. Ja, just det. Men Jan Öivind är ju ändå akademiker. Han borde kunna läsa innan till, tycker man. Ja, man tycker det. Man tycker det, ja. Ola. Ja, man tycker det ju. Mm. Nåväl, vi kanske inte ska fördjupa oss mer i detta. Det är ju ändå 18, 19, 17 år sedan det hände, herregud. Mm, mm. Vi ska varken gå på Jan Öivind Svan för att han inte kan prata. Nej. Eller stackars Johan Glans för att han fick på moppe av Toivo Lepp. Nej, det där låter vi bara glömt nu, tycker jag. Vi sopar det under mattan. Ja, visst, det var ju lite snöpligt såklart. Det var ju lite snöpligt att han inte kunde den där frågan om Anita Ekbergs film. Men, nu är det som det är. Vi glömmer den förlusten. Vi stryker ett streck över det där fatala misstaget. Ja, det är helt glömt nu. Och för att summera, Johan Glans, om du hör det här, vi har helt glömt att du fick storstryk av Toivo Lepp 1987. Ja, med betoning på storstryk. Fast man kan ju inte låta bli att undra över hur mycket Johan Glans går och grämer sig åt det där nu för tiden. Vem talar med? Det är Johan. Är det Johan Glans komikern känd från bland annat Kvarteretsgatan? Ja, absolut. Okej, jag heter Valle och ringer från Hej Domstol. Ja. Du har ju varit med i fler program än Kvarteretsgatan, eller hur? Ja, oja. Program som Räkbrossa, hjälp mig, vad heter de mer? Parlamentet har varit med. Ja, ja. Mm. En gammal, även en lite äldre SVT-produktion som heter Kvitt eller dubbelt. Ja. Och du tävlade i James Bond-kunskap, va? Mm. Ja. Hur gick det då? Nej, det gick inte bra. Nej. Nej. En man som vann hette Toivo Lepp. Ja, just det. Kommer du ihåg det? Ja, jag minns honom. Då kan jag just berätta för dig, Johan, att Toivo Lepp har blivit veckans balt. Kul. Ja. Kan man gå så långt och säga att Toivo har blivit något av din ärkefiende? Ja, det är ett starkt ord, alltså, ärkefiende, men det är, han slog mig där och nu har ni gjort honom till veckans balt, alltså. Ja. Nu har inte du baltiskt påbrå, men ändå, det kan ju inte kännas... Nej, men ändå, det är ändå kanske en titel som jag någon gång hade kunnat göra anspråk på. Men är du, vad känner du för känsla? Är du arg eller lättad eller skakad, eller har du liksom inte greppat det än? Nej, först blev jag skakad och sen... Ja. Och nu känner jag ett lätt illamående. Ja, men nu vet du om det i alla fall, så får du väl... Ja. Men du kanske vill hälsa till någon? Ja, då vill jag hälsa till min mamma. Vill du inte hälsa något till Toivo? Grattis. Grattis, tiger. Tack så mycket för detta, så får du ha en bra dag. Detsamma du. Då glömmer vi det där gamla... Ja, vi lägger det bakom oss, eller hur? Hej. Hej, hej. Tar du hem det till Eslöv och... En mini-ubåt i form av en krokodil. På film och video. Krokodil. En mini-ubåt-video.